Volta Solosson gör en bra start. Orum Gade också in i mitten då. Det är Volta eller Monster. Där kommer attacken. Det bestämde han sig att jag provar en gång till och då är han uppe i ledningen. Gotlands stolthet. Han som levererar här inför helgen. Erik Jansson, vad har du för poäng då? Jansson 20, ja, Köhler 21. Måns på andra har bara, han har tåligt med poäng, 12 poäng just nu. Han behöver en 10. Ja, skulle behöva upp och passera Erik Jansson där för att vara med och... Sista platserna in i juniornas A-final. Ja, Köhler tappar lite grann. Han ligger just nu på en tredje. Volta Solosson som går runt där borta i pallkurvan. Köhler då som hade 21 poäng får just nu vid denna positionen bara en 5 poängare med sig. Och då får han ju släppa Erik Jansson förbi sig i sammandraget. Ut på det sista varvet så är det Erik Jansson, Rosendals motorklubb som leder ut styrkorna. Ja, kommer vi få någon spänning här inför målkurvan? Då känns det inte riktigt så. Här ser det ut som att Erik Jansson har ganska god kontroll på läget här. Saab 900 NG kommer att ta insegern här. Det står på 30 friska poäng inför den sjätte och avslutande omgången. Måns Orum Gade tar andra platsen. Vi får in Henrik Köhler på tredje.